Bortfall för Jitex är givetvis Ella Smith Ygefelt som är avstängd. Har det gått fort för Jitex som är ett spörskickligt lag. Wickenheiser vänder ut till Pettersson som har stora yt. Inspirerande, det borde det vara i alla fall. Speciellt också med läget i elitettan där Moren är en rejäl utmanare om en vänsterkanten. Men Morrison vinner den bollen och hittar Wickenheiser centralt. Ny boll in bakom, bra läge. Gio kan gå för ett hattrick. Bollen kommer och mål! Ja, det är fint. Rosa Kafai. Moren försvarar sig väl och vi kan vända på spelet här då. Morrison till Wickenheiser. Ny lång boll på Champi. Den här gången kommer Champi förbi. Förbi första pressen, genom den andra linjen. Bra löst av Moren. Molin mot Lund. Ställer Wickenheiser. O'Brien. Till O'Brien. Upp på Wickenheiser som växer spelar med Katrina Giu. Bollen ut till höger igen hos Kärnlund. Moren tar tillbaka den på offensiva planhalvan, men tåspetsen är väl före där, ja. Ändå inte lyckas man inte få den på andra planhalvan. Istället kommer... Tom. Brian spelar in i pressen där Wickenheiser är. De löser det där ändå ganska bra. Fin yta till vänster för Dahlqvist som är lite onödigt centralt kanske. Dahlqvist, Wickenheiser sticker i djupet. Dahlqvist, fin skott. Kärnlund. Över till Wickenheiser. Stora ytor nu för Skog. Ja, under fjolårshösten och att det var inte aktuellt att göra även i år utan då blev det spel i Division 1 och Notviken för Illich alltså. Nu Moren med boll i. Vidare till Kayla Morrison. Upp till Wickenheiser, centralt mittfält. Agnes Brännström fanns ledig som ett alternativ långt. Från Morens sida som vinner den där bollen. När de sätter den där. Burström. Går inte Henriksson. Eller Wickenheiser. Här kommer Gio. Heta avbytare också som faktiskt kan gå in och ändra lite. Jag tänker mest på Agnes Brännström till exempel. Om mer spelar upp. Mm. Det blir väl lite så att man, om det här resultatet står. Giv som sagt, det är stort behov av tre poäng. Tappar Kalmar bollen här. Wickenheiser med bollen. Spelar den mot... Giv fortsätter att vara företagsam. Wickenheiser avancerar. Wickenheiser. Sticker ner bollen till Giv, men hon är inte riktigt med på... Ja, läst att i backlinjen så där vill de spela, men målvakten är inte... Bollen och spelar den vidare till Göteberg.
Götberg tar hjälp av Carly Wickenheiser, pressas av Kalenäs. Då är det dags igen för Brännström att gå in bakom Peters backlinje. Mittbackspositionen. Kjellen möter bollen bra där. Hittar Wickenheiser. Fint anfall här av Morön. Söker man en boll där. Gio kan inte först. Det är bra. Två spelare som är där och pressar. Daud i andra läget. Tvingar Spångberg till att bara slå undan den passningen utan någon adress. Luken. O'Brien. Carly Wickenheiser söker Kristine Gju i djupled. Slarvar lite med Bobesari kan vinna den där bollen. Wickenheiser vinner dock tillbaka den. Som så många gånger förut i eftermiddag. Arison, han tillbaka in i målet efter att ha slängt sig på Dauds avslut. Här är det Härling som får bollen lite för långt ifrån sig. Den här matchen i förra mötet i Svenska Cupen fick juniormålvakten Elsa Sundbom chansen i Moren, men så är det inte fallet idag. Rebecca O'Brien hittar in till Carly Wickenheiser, centralt mittfält. Vidare till Kayla Moren. Alltså, kan vi se vad som händer här då? Det är Tabby Tindell som är på väg igenom, men kommer inte igenom fullt ut. 10 minuter kvar av ordinarie tid på första halvlek. Nu Wickenheiser tar bollen för Emma Lund. 13 minuter, men det kommer komma mer också. Det kan vi garantera. Framåt Johansson Prakt. Ja, Emma Lund. Skicklig hårt jobbande. Men vilken hejs är det först? Lite champi. Baka snabbt. Och vi ser här, nu har man väldiga problem här i Malbacken att få bort bollen. Att försöka skapa någon kontring när tillfälle ges. Får en ledningen, men också att göra sitt 11:e mål för säsongen. I vanliga fall. Född 2002, en av många talangfulla. Lyftning mot Hedlund. Wickenheiser når högst. Lundmarks inspark. Mot. Man är först på väldigt många närkamper och bollar. Så se om den här hörnan kan. Väldigt, väldigt hög hörna. Blir det. Och så är det friläge för. För det är lite väl många felpass. För att tränarna ska vara nöjda. Wickenheiser stoppar den där anfallet. Då finns det istället en trepper.
match. Larsson med bollen tar sig förbi Wickenheiser en gång men inte en andra gång. Janogy in i straffområdet. Bra bollvinst av Wickenheiser. Nu finns det omställningsmöjligheter. Hittar hon och alternativ framåt. Här nu, fin yta för Nordin, snävt och slarvigt slagen av Johansson som har nu två lite halvtaskiga uppspel efter varandra. Fint backspel där, kommer han förbi på högerkanten. Bra försvarsspel av Wickenheiser när de var på väg fram där på höger. Wickenheiser slår bort den bollen, istället då Johansson. Bra med bollen. Bra jobb av Wickenheiser. Mot Lagerbratt in mot Townsend som får fram den, men de blir lite då kommer bollen in och den går ju i mål. Det är 1-1. Ja, Nicky kommer och så blir det. Kommer där mot bortre stolpen. Morrison når högst. Ribban. Returen i mål. Frisparken är bra och det är en jätteräddning. Känsla i högerfoten. Slå inlägget där. Mot. Det blir jättefarligt. Och där. Johansson. Aj, snävt spelat av Johansson. Och Wickenheiser med bra fart. Kan han attackera in i boxen? Wickenheiser. Wickenheiser söker Daud. Daud mål. Kommer Wickenheiser. Får in bollen mot. Offensiva spelare redan på planen. Går det att spela ännu mer offensivt? Eller är det någon som har sprungit sig trött? Daud tillbaka till Wickenheiser. Ut till Brännström på högersidan. Ett inlägg mot den bortre stolpen. Moren inte först på den andra bollen till Wickenheiser. Där kommer avslutet. Igen. Vidare till Wickenheiser. Bra avslutslag på Wickenheiser. Wickenheiser, Wickenheiser! Skott över. Hörna. Kommer loss med bollen. Blir av med den i duellen med Karlenäs, men Moren får tillbaka den. Skottet utifrån. Mot Wickenheiser. Skarv. Över.